EJ! Hey! Det här är inte skämt om om Tobias NEJ! Man ska ha ett failat förhållande, man ska ha det Aaaah! Ja! Den här personen är ju för fan besatt i mig! Det där är jävligt för långt! <laughs> jag firar det genom att röka en cigarr Vilken bitch! Jag fucking vann! What's up guys! Det är Johan här och jag är tillbaka på youtuben och idag ska vi hjälpa er med era problem Vad är det Skrattar du åt min jätte enorma panna eller? What the åt... fuck? Vadå? Åh oh, jävlar! Lägg av! Hej, okay. mitt namn är Tobias och välkommen hit till min studio. Där jag, jag ska hjälpa er nu. Där jag ska hjälpa er vardag så att ni får ett bättre liv. Bra sagt. Vi kommer inte hålla på och skratta åt era problem som vissa andra youtubers gör. <laughs> jo, det kommer vi, vi kommer göra. vi, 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 vi kommer att skratta. Och er det, det kommer vi faktiskt um... Men välkommen till videon i alla fall! Aa oh, juste, jag har fixat ett Fiverr intro Det är en rapper som kommer göra <laughs> Intro till det här Och jag sa bara, ah det handlar om att lösa folks problem Men att han fick eh, freestyla lite Solve all of your problems like your mom's big head And the fact that your dad's dick is too small to fit in any condoms He should be a bottom and not the fat shame. But your mom is colossal, she's as big as it gets I mean, she wakes up on both sides of the bed Plus she ugly as shit, just like you I mean, onions start to cry when they see you Donkey Kong barrel body all out of shape If your mom fell over, it would make the earthquake Your dad needs a break, he needs to get away Cause she was on him and he became a pig Så har du no, <laughs> för långt meddelande men då, oj oh jävlar. Och den skiter vi fan, oj, fan fullständigt där. i. Det där kan vi inte ta upp brush. <laughs> Jag skyller på oss. Hej jag har grov ADHD, vad hade ni tänkt göra åt saken? Vad fan är det i vårat fel? Nej, kolla, vad hade här, ni tänkt göra åt saken? Det här är en Ketten. utmaning och jag accepterar ja. Jag kommer slå ner dig Varje gång du gör något ADHD så kommer vi slå ner dig Va, vad, innebär alltså, här, att, vad innebär det? Är det det här att att göra Anis gör? En... Eller vad gör Anis när han gör de här videorna? Alltså, skämtar han eller säger han seriöst vad han ska göra till sånt Va, här? Eller? Vad innebär att göra en ADHD? Det var du som sa det Nej jag vet faktiskt inte Vi tar nästa Tjena! Jag vill vara anonym! För några helger sedan var jag och min bästa kompis på en biljardbar Och för att flika in så vill jag säga att han har flickvän Vi spelade biljard, ja, fan vad konstigt att ni gjorde det på en biljardbar Och det var as... roligt i början Men efter ett tag när vi druckit lite började han ta på mig Ta mig på midjan på ett jättekonstigt sätt som om vi var tillsammans Jag blev jätteobekväm, förståeligt Och han skulle sluta Och sa att han skulle sluta, Sen när vi gick därifrån sa han att han gillat mig jättelänge Och han har flickvän, som sagt Jag vill verkligen inte vara med eh, honom på det sättet alls Men nu känns det jättekonstigt mellan oss, vad fan ska jag göra? Okej det här problemet finns det ju faktiskt någonting att prata om Det här om? låter som eh, en väldigt bra start till ett 'Hej-girlie' meddelande den här tjejen skriver till hans flickvän, börjar med hey girly och outar killen. Ja, ah, är det en grej liksom? Att man säger ja. att det är såhär hey, girly medlemmar ja. Varför vet du detta? Jag har blivit tagen typ 15 gånger. <laughs> <laughs> ja, eh, nej, men det, hey, girly borde du faktiskt göra, verkligen. Alltså, det, det tycker jag. Skriv till flickvännen. För det, Jag tror det är enda sättet äh, Så du blir av med honom. Och jag tänker så här att om han gjorde så där, det är klart att du inte vill vara vän med den här personen fortfarande. Nej. För att han kommer, oavsett om du blir obekväm eller inte, vilket gör det uppenbarligen värre, men även om du inte hade blivit obekväm av det, så är det ändå en sån grej att så här, för både han och ditt bästa, om han gillar dig och du inte gillar honom, att fortsätta träffa honom kommer ju bara göra det värre för både dig och han liksom. Att han kommer tro att han har en chans hela tiden och du kommer liksom bara bli utsatt för massa ragningsförsök liksom. Ja oh, jävlar, för han kommer ju gå på the hunt för så här uh, hintar som Exakt. inte kommer existera. Men Han kommer ja. liksom copa att det är... Exakt, confirmation bias. Så fort du, du liksom såhär, du, du får något i ögat så. här blinka lite och då kommer han bara oh, blinka till mig! <laughs> ja. Kanske inte liksom exakt så men eh, ungefär så Också bättre om du säger till flickvännen då för att då kommer han få en klar signal om att du inte vill och då kommer flickvännen också få en klar signal om att den här killen inte är rätt kille för henne Och han får konsekvenser som han förtjänar Ja och han får konsekvenser så att jag tycker det, hej girlie, jävligt bra! Fan vad bra problemlösning vi är! Okay. <laughs> <laughs> det här är ju helt sjukt Min kompis är 16 år och ska fyllas 17, 16 och skicka nudes en 13 ärig kille Vad ska jag göra? För det första kan du ju lära dig att stava Jävla idiot Men sen, varför är du så glad? <laughs> det här är inget, ja. inget skämt om du vet inte. Det är faktiskt inget skämt om helt ärligt Om vi ska vara helt ärliga mm. Jag har Nej okej. Okay. Du ska ju berätta för din polare att han är helt jävla sjuk i huvudet och ta bort honom ja. som vän. Det är ju det, är ju det enda... Ta bort honom som vän på Facebook. Det är, ja, det, är det första du måste göra. Alltså kutta av honom. Eh... Alltså, dicken helt ärligt Vi sa ju att vi skulle skratta åt problemet, det här kan vi inte skratta åt ja, vi tar en ny... Jag skrattar väl åt vad fan jag vill! <här> Vem fan är Kekvard? <här> Vem fan är Kekvard? Hej Kekvard och Johan, jag I have a problem <här> I somras så var jag, min mamma, lilla syster, plastpappa och plastbror på en... Okej, okay. på en camping med våran husbil i Västervik Jag och min plastbror behövde då dela på en ganska stor säng i taket typ Men runt efter klockan tolv varje natt i en, i en hel fucking vecka så började brodern runka Mejst Bro. Det är släkt och såklart Det här, det här är det, insane Det, det är, det är jaha det är släkt Inte att de är släkt Jaha, det är släkt Jaha, släkt med CK ska det vara då, din ja. jävel Ja, och såklart klart. på natten då, men det är så jävla skumt att höra hans fucking stön och så Stön! Han tror antagligen att jag sover och jag brukar bara låtsas som att jag, som att jag gör det Vi ska åka med husbilen nu på torsdag med dem igen För det har höstlov Och jag är säker på att han ska börja rårunka igen då Hjälp mig Ni är inte ens <laughs> släkt! Ni, det är inte ens weird! <laughs> Nej det är sant, ni är inte ens släkt! Nej men varför ni... klagar du ens? <laughs> ja eller hur! Ni är inte det är ens väl... släkt! <skratt> <skratt> Nej! Ja. Det är inte weird! Men alltså, helt ärligt, vad Vilken de... kille ligger och stönar när de runkar? Men det, så jävla eh... nice är det inte. Men alltså, det är bara nice det... när man är klar. Ja, det är då man ligger och... <laughs> man är så jävla så här. Aha, orkar inte <laughs> ja. leva liksom. Men jag fattar inte, föräldrarna är ju i rummet samtidigt då? Nej, och lilla de är ju där också. nere. Ja, där nere, det är ju liksom, det är ju, alltså det är en husvagn, så, eller bil, så det är liksom bara där uppe och där nere eller? Ja men ljudet behöver bara stutsa den behöver ju studsa en hel extra gång Alltså föräldrarna kommer ju höra det här också Jag menar, vad fan är din jävla plastbror? Ja liksom? men alltså helt ärligt, var, varför, var, varför, ska vi döma han? Vad ska han göra? Ska han gå ut i skogen och hålla på och krångla och runka där? När han kan ligga i en säng och ha det nice? Var, varför ska ni vara så påan? To be fair du, du har en bra poäng där. De ska åka iväg med husbilen nu på torsdag och ja. hon är rädd för att han ska börja rårunka igen. Hjälp mig! Vad fan ska jag göra? <laughs> vad, fan, vad fan ska vi? Varför frågar du oss? <laughs> det är ska, det inte ska, så ska jag, jag, så jag åka dit och slita ut Vi ska med det här, vi ska fan, skratta ska vi? åt dig! Ja, fuck you jävla fuck jävlar. Ja. Vi går vidare <laughs> Okej, okay. hon bara får ingen hjälp Vad gör man om man plockat kaktusfrukter med bara händerna och nu har mat 9 miljarder taggar överallt? Runka Nej, nej det är inte bra Jo Nej, för det här är en tjej Eh... Mitt problem är att jag har liten slott Jag tänkte att ni vet nog mycket om sådant och ni har max... EJ! Max två centimeter sammanlagt, vad borde jag göra? Ej! Det där är inte okej okay. Det är true det är true, men det är inte okej okay att påpeka det åt andra. Det jag vad kan vad säga till dig... man borde göra? Ja, alltså vad, vad man kan borde göra. Vad kan man göra i en sån här ja, situation? Jag har ju ska införskaffat en sån här penispump. Så att du, du... Här är penisen, du stoppar in den. Och så... Du kanske tänker att det är konstigt att jag faktiskt har en grej här och inte bara skämtar om att jag har en. Är det det? På riktigt? Ja. Varför ser den ut sådär? Off cam nu. Vet du hur de ser ut? Nej. Så man stoppar ju in en så och sen så pumpar man och så växer den. Så det blir liksom Men inte det är bara på omkrets? Jo men det, det är liksom, tänk så här. Om du har Nej, en det två ju centimeter måste bli röv, för, man har en två centimeter lång kuk <laughs> och du penispumpar den så den blir Pancake. bredare, lång. Den måste ju se helt stört ut! <laughs> Pancake dick! Den måste se legit weird ut! Den måste se jävligt weird ut och jo, ja förlåt jag vill inte exposa ditt namn här Joel, men <Näskar> men jag tror nog att eh, det kommer att se ganska fult ut om du gör det Så att vi har inte så mycket tips till dig Man kan ju testa att bara dra Det finns också jävligt bra reklam med Pornhub har jag sett Ta det här pillret och bli längre Att du får längre Nej, på, bara, men de där på bara sju dem... dagar typ brukar stå. De där så stämmer kan, inte Hur vet du det? Litet kön IGEN! Yeah! Vad fan är det? Är det någon jävla oh! grej? Att så här, mina tittare inte har... De två ju går ihop! Och få en normal kuk! Ja. Joel och Melvin, skriv till varann! <laughs> Men du kan ju inte säga deras namn! Jag behöver hjälp från Kekku Jag tänder på mina syskon Okej, okay, kolla, Va, vad menar du med det här? Vad fuck ska det här betyda? vi. jag tänkte stoppa er lite fort Jag har inte samarbetat med NordVPN eller något sånt där Utan jag samarbetar med mig själv och Tobias För vi har nämligen en podcast Om ni vill lyssna på oss varje vecka, varje måndag Nej, varje fredag är det Jag kan inte ens själv Så lägger vi upp ett avsnitt av podden där på Spotify Goofies podcast heter podcasten och det finns en länkar i beskrivningen Och det är bara att söka på Goofies om ni vill inte. Varför behöver du hjälp från mig? Eller hur? Jag, jag, jag vet är liksom inget om Det här. limits Jag behöver inte... Jag tror det är kille Jag vet kille... bara eh... hur man tänder på plastsyskon Just det Exakt, Kommer rätt jävla fel problem men Vi Varför, inte var... hjälpa dig om du tänder på dina riktiga Varför behöver du hjälp från mig? Eller freak som tänder på dina syskon alltså. ja. Alltså det är så jävla kul att, att det här kommer upp nu För att det var, jag har ju blivit utsatt för ett brott kan man säga Och jag, jag kommer, ta upp det. Det. Ja, jag kommer ta upp det Men men jag kommer ta upp det det är inte det, utan jag har ju väntat mig i samtal från polisen Och de ringer alltid från inget öppnings Och vanligtvis svarar jag aldrig på det För att jag vet att det är någon som busringer eller att det är någon som vill skoja till det lite liksom Men polisen vet jag ju har dolt nummer också Och de ringde mig i morse mm. Trodde jag jag trodde att det var polisen men det var någon jävla tjomme som bara nej jag är mer videos med keke för fan Banger Ring Johan mer Jävla king Det var något fan som ringde mig och sa något skumt För jag bara ah, tjena. Eller så är jag bara Hej det är Johan Och så bara Ja ah, hallå Tänkte ah, är det polisen? Och så bara Liksom bara... Poli... polisen ringde Jag fått en breakthrough det. i fallet liksom. Nej det var ju polisen som ringde och sa det. But the way polisgrejen det är ju inte om parkeringsböterna då. Det är, det är ett separat case. Så illa ja. är det inte. Säg polisen ringer. Jag hånglade med en snubbe men är inte helt över mitt ex. Han verkar jättekär men nu känner jag mig jävligt horig. Vill inte ha en relation. Känner du dig jävligt horig helt precis. Det är fine. Så det var det, var det jag hade att tillägga. Det är fan, jag, men, jag menar han verkar jättekär, alltså vad är, vad är problemet? Vill inte ha en relation? Nej men träffa inte han då Nej Igen Att han är kär i dig ligger ju på han, det är inte ditt fel Nej, och om du, om du bara träffat honom en gång så är det skitbra att bara liksom lämna det där Du kan ju också säga det till honom vilket är trevligt Men det är också, jag förstår att det är jättesvårt, alltså jag har också svårt med det Att bara vara så straight Ja men jag vill inte vara tillsammans med dig och bara säga det för det känns så jävla taskigt men det kan man du, Det, är du, det, har det bästa. du har bara hånglat med en random snubbe Ja det man är det, också det, what the fuck jag tänkte inte ens för det Det, det är bara random snubbe ja, Skriv inte till han igen Och om du hånglar man på typ en fest, Alltså fuck är skitsam ja, Eller Legit alltså what the fuck Mitt liv är ett skämt, jag fuckar upp, legit allt i min väg har levt med grov social ångest och depression sen jag var 12 år gammal. När jag insåg att jag inte var straight, är nästan 22 idag. Till en början var jag livrädd över vad mina killkompisar skulle tycka kring detta. Då jag dagligen hörde grova skämt, nedvärderande kommentarer gentemot bögar. Och sen dess har allt utvecklats till en jävla soppa. I nuläget skäms jag inte över min läggning längre. Men efter alla dessa år av att dölja vem jag är. Har det påverkat mig så mycket att jag i alla sociala sammanhang är rädd över vad andra tycker och tänker om mig. Hur jag uppfattas som person. Jag är så grovt begränsad av mitt mentala tillstånd att jag knappt vet vad jag ska ta mig till längre. Går på stark medicin och har provat olika psykologer samt KBT men det hjälper bara till en viss grad. Har förstått att detta är något man lär sig leva med och aldrig riktigt blivit av med. Hjälp. on the mina honest reaction. Du har kommit till helt rätt kille Jag har absolut ingen aning om vad jag ska säga till den här killen <laughs> ja, vi, Alltså tyvärr, eller jag, jag kan säga en grej och det är det här med nedvärderade kommentarer om gays Att man liksom, jag gör inte det längre men jag gjorde ju det när jag var liten liksom Det kan jag ändå erkänna att såhär, det var ändå såhär Ja fan vad gay, <laughs> Men jag kan tänka mig att jag har sagt det till folk som sen har blivit gay jag, jag känner inte så många som är det Men att man du vet, gör det Och det är fan en grej som jag har tänkt på Att man vet ju aldrig liksom vem som är det Jag vet inte om det här ens kommer med i videon Vi klipper här Kan inte bestämma mig om jag ska dricka på halloween eller om jag ska vinterarka Eh, Winter Ark är någonting som jag har eh, eh, gjort förra året och det var jävligt nice. Jag gick upp massa kilo i, alltså, i muskler. <laughs> Så här, Winter Ark blir skitfet va? Du vet vad Winter Ark är också Keki va? Ja. <laughs> varför, är du, varför gillar du inte Winter Ark? För det är cringe Ja det, det, det är cringe, det är cringe, ja men det är det Men, men det, jag tycker att du ska Winter Arka, jag har slutat dricka nu typ basically Jag kommer inte sätta någon sån här bara Jag kommer aldrig dricka regel, men jag så här, Jag känner inte för att dricka när jag går ut längre För jag tycker att jag, jag klarar av det sociala Uh, umgänget även om jag inte dricker liksom. För jag är så jävla sinnessjuk från början liksom. Det är det, du kanske inte är det så det blir lite svårare då. Men... Jag är alkoholist. <laughs> Okej, okay, uh, här har vi... <laughs> här har vi Hanna Eriksson. Jag är den 15 en 15-årig tjej som aldrig varit i en relation eller haft någon gilla mig på det sättet. Är det inte lite hopplöst angående kärlek? För, för en. Resten av tonåren då. Frågan kanske låter dumt men mina bästa vänner är ihop med någon och det kanske typ haft det hur enkelt som helst att bara hitta någon även om det inte är världens mest sociala och inte träffa folk 24-7. Men jag har inte ens varit nära en relation någon gång förutom ett extremt fejlat talking stage. Vet att eh, kärlek inte är hela världen men just nu känns det verkligen som om det är det. Kommer vara det ett tag eftersom alla snackar om 24-7 Får man vara anonym please? Oj jag sa hennes förnamn förut Det var ett skämt för jag såg att hon ville vara anonym så jag sa ett helt random namn Men det är en tjej i alla fall Okej! Okay. Lite upplöst Kolla här, alla dina kompisar, de kommer göra slut Varenda en Varenda och, en av dem kommer göra slut och det är då du kommer att skaffa en kille och då kommer ni aldrig göra slut Det tror jag inte Ni kommer göra slut ändå men Men du kommer ha en tjej, eller kille, när alla andra har gjort slut för första gången och då kommer du vara den som har kille eller tjej. Men kärleken för dig i tonåren, det kanske är hopplöst men det spelar ingen roll För du behöver inte ha någon, vad du behöver är att titta på One Piece Alltså ingen jävla anime tips här nu mannen Alltså kolla här jag är born att ha headsetet så här eller så här, ha håret så Men jag är forced att ha en fucking stor panna så att jag inte kan ha så här. Fast nu kommer jag ha det nu för att jag pallar inte längre Förlåt, ja, nu pratar jag bara om mig själv här, förlåt Gillar att du klätt ut dig inför halloween i den här videon Ja, typ megamind eller? Jag tänkte bara säga läskig fitta. men Läskig? Det du är läskig? Ja, jag, eh, men jag vill bara tillbaka. säga en seriös grej till dig här Hanna Eriksson Det är inte hopplöst bara för att du inte har en kille eller tjej vid 15 års ålder Jag hade inte det. Eller så här, jag, jag hade ett failat talking stage hade jag Men jag fick min första liksom, tjej, eller vad man ska säga, Liksom, förhållande grej när jag var 17 Tänk då att om du skaffar det när du är fucking 19 då har du ju också så här kärlek eller vad det nu är Jag vet inte om det spelar någon roll om man är 19 eller liksom går över den gränsen bara ja, kärlek som kärlek men hej Fast det är ganska nice att hinna ha ett eh... Ett, ja ett, ett felat förhållande. förhållande Ett äkta förhållande innan man fyller 20, alltså helt ärligt Även det har ju den här tjejen tid med och det kommer ju troligen bli ett felat förhållande för det blir det alltid i den åldern Alltså jag Man ska skiter ha i... ett felat förhållande, man ska ha det Och det behöver inte vara att ni failar Och jag jag var otrogen 500 gånger utan det kan vara att bara, ah, vi, vi vill inte vill ta det längre det, efter bara, ett det, år, det, det, liksom. det viktiga är att man gör slut och blir hjärtekrossad Det, det är det är, är alltså ja, det behöver vi Ja men alltså det är faktiskt bra för att jag tror att om du får det canada när du är liksom 25 så tror jag att det kommer vara så jävla nytt för dig så du vet inte vad fan det här är liksom. Du har aldrig blivit behandlad så här som en bajskorv att de bara slänger dig liksom. Bajskorv. <laughs> <Det är fan. laughs> Den här kan vi skita i. Vad gör man om man är jätteflaskig? Klipp här! Den här personen är ju för fan besatt i mig! Åh oh, jävlar vad är kekkus? Spela in med kekku istället snälla! Be Keku gästa istället snälla, han är snyggare än dig. <laughs> Hej, jag är 16 år och kommer från Skellefteå och har världens största nikotinberoende. Nickfreak. Alltså, varför var du tvungen att skriva det? Men okej. Okay. Direkt jag får in pengar från jobbet eller från CSN så spenderar jag i alla fall 50 sig på, på snus. 50% på snus. Och sig och vapes. för att förminska skadan på min ekonomiska situation så har jag börjat rulla egna sig på kvällarna Ah nu har det gått för långt! Det där är jävligt för långt! Rulla egna sig. Det är inte ens weed, utan du rullar sig. Det är mycket billigare Ja, På mitt datorbord, istället för att fråga om hjälp hos professionella så söker jag det hos dig och gulliga KekkeKek Snälla hjälp mig, vad ska jag göra? Det var en massa spanjorer som rullade sig åt mig när jag gick på universitetet för några år sedan Det tyckte jag var jätte Alltså, du gav dem liksom rullpapper och bara kan ni lösa det eller? Nej de, de kom med en stor jävla dunke med tobak och så hade de rullar och så gjorde de sig till mig Jävla spanjorer alltså. De var asnice! Nej du får ingen hjälp av oss jag vill gå vidare Nej men ja. alltså helt ärligt Jag, jag hatar ju nikoberoende eller såhär jag, jag, obviously är det ni, gör ju de nog alla är förkortning för nikotin? Ja, <laughs> jag, ni, eller nickfreak är tydligen det man ska säga nu Jag är ett nickfreak okay. Mm. Uh, direkt får jag in pengar från...asså alltså min lösning på det här och det säger jag ju till alla och det är ju ganska okänsligt, det är ju bara att du måste ha den här huvudverken man får av abstinensen och du måste bara gå igenom det. Liksom, när det kliar i fingrarna och tar fram en cigg, ta inte fram en cigg! Det, alltså, är min... det är ju synd om grabben, han har ju för fan han ju blivit beroende av varenda jävla tobaksprodukt varenda som existerar. Varenda och vapes i plural! <laughs> varenda tobaksprodukt sitter han och är beroende av! Men alltså keke har ju lite bättre så här, syn på detta kan jag tänka mig. Eh... Alltså jag menar, han är ju inte lika okänslig när det gäller så bara 'LÄGG AV!' Han förstår, Nej. för att han är också beroende. Han är också jag jag tycker, jag tycker man kan köra tobak. Men jag tycker inte det, alltså jag tycker verkligen... Alltså... Jag, jag rökte en cigarr kvisten bara för att eh, fira att jag fick tillbaks min väska. Eh, som hade blivit eh, bortförd. Den eh, fick jag tillbaks då och eh, jag firade det genom att röka en cigarr. Alltså det var inte bara en väska utan det var en, alltså grejer i den som var värd upp mot hundratusen. Men när jag fick tillbaks den så köpte jag en cigarr och jag rökte den och jag kände mig verkligen direkt att jag blev lite... Jag är så ovan med det där. Även om jag rökt sedan jag var noll år. Min farsa röken. men jag, jag kände mig ändå lite konstig och direkt kände jag här: det här vill inte jag gå igenom mer så jag kommer inte röka igen. Men varje gång någon annan röker så känns det som att de tycker det är så jävla nice så att de vill röka mer. Och jag tror jag kanske bara har tur att jag inte... Min kropp fattar inte vad nikotin och tobak är. De vill inte ha det liksom. Jag har aldrig ja. fattat den här grejen dock. Jag gick igenom den Jag gjorde också den här grejen. Jag tar en snus. Ja. Jag kollar Tänker... på Keking på två ställen Bara Jag måste säga det igen. Där och där. Okej. Okay. Ja. Jag tar en snus. Mm. Första gången, tänker jaha, okej, okay. det, det var allt liksom Mår extremt dåligt, spyr i flera timmar Mår brutalt skit Och sen så blir det typ nästa dag och så tänker jag bara Ja jag tar en till, varför men då? Det, det är det inte, äh, men det är det jag inte, men var, det är inte fattar Varför vill man, varför? Det är ju nikotinet och det är det jag tycker är så sjukt att nikotin är lagligt för att det är liksom ett ämne som gör att du vill ha vad som än den är förknippad med och det är ju därför folk gör alla de här skämten du vet, att man ska ge en eh, Nikko-patch till sin eh, partner när de är med dig Så att när de inte är med dig så vill de ha Nikko-patchen och dig Ja, de mår illa liksom Exakt så, ah jag mår illa jag måste ha honom Eller alltså, ioförsig jag började inte med snus, jag rökte ju segg i är typ fem år Du rökte det jag döljer också från youtube för jag vill inte bli cancelled av alla Ja, Alltså det är så jävla sjukt Jag ska ta fram en artikel som Sebastian kan ta fram här Alltså tänk att det här är en nyhetssida, röker Thomas? Flera youtubers har blivit påkomna att de röker och senast var Jockiboi och hejade internet Kan du acceptera cookies eller för helvete? <laughs> ja, men det här är ju såhär någon som obviously det här, det här kan vi sätta som ett exempel Vi ska använda det som ett exempel nu för någon som är så fucking tråkig Jag är vägglöss från skolan och kan inte fokusera, tips du gör inte det! Men tänk om det är på riktigt? Ja det är också sant. Okej, okay. om du gör det, tänk på det att ta det lugnt. Uh, ät inte för många på en gång och känn efter lite. Alltså verkligen är verkligen asnice Vad går runt med en sked och säga bara skrapar väggarna. <laughs> om ni ska fejka grejer som ni gör då måste ni fejka det bra så vi går på det, okej? Okay? Så till nästa video, fejka det bra. Skriv DMs när ni fejkar det bra. Snälla jag har ett stort problem! Okej, okay, okej okay, det här, nej det här är fan rått. <laughs> Oh my god, jag läste upp det här som att det här var värsta liksom... <laughs> <Hey>! <laughs> men det var... Jag hade redan Dark, jag, kan inte jag hade läsa redan upp läst det. hela men jag stoppar inte Vi lämnade det här, jag kommer inte ens att läsa upp vad det är, det var jättedark och jag läste upp det som att det var värsta skojgrejen Min kompis snor mina saker <laughs> Jävla gräna. tönt! Exakt, vadå? Klagar du på det eller? Har konfronterat no henne fler gånger ja, ja, okay. Men då börjar hon gråta och göra sig själv till offret Jävla king! Vilket gör att jag får skuldkänslor och får trösta henne istället Oh, oh my god, god. Bitch. Hon går i min klass, okej okay, men fan vi kan inte trycka ner henne så mycket Jo Ja det är på skämt, okej okay. För, förstå det eh, Hon går i, <laughs> förstå det Hon går i min klass och kan inte direkt sig upp vänskapen men jag pallar fan inte att hon ska sno saker Vad ska jag göra? Alltså, grejen är, ta inte med saker någonsin <laughs> Hon köpt köpte ett armband, ett dyrt armband. Kompisen snodde det så vi gick och köpte en till. Kompisen snodde den med. Du mm. kan ju inte gå och köpa armbandet en gång till. Det var sjukt för det, det var en i min gamla skola som... Jag, jag visste inte det här förrän jag slutade skolan. Men att han eh, var kleptoman, vilket är en, en diagnos. Så det är liksom så här, Han är tekniskt sett ett victim för den här diagnosen men det är fortfarande inte rätt att sno. Vad är det för men, diagnos? Så, kleptoman det är att man liksom kan inte hjälpa. Om du ser chansen att ta någonting så kommer du ta det oavsett vad. Men då har man ju större i huvudet. Ja men ja, det är ju det. Det är precis som alla andra diagnoser. Att det är liksom en... en, en eh, vad, vad heter det? Funktions... Eh, vad var det ni sa ifrån trakten? Funktionsvariation. Eh, mm -hmm. eh, precis som alla andra liksom. Det hade den här killen. Och det är så jävla kul för att han snodde någons mobil. Och alla i klassen letade efter den och så. Och så frågade de honom liksom, har du tagit den? Han bara nej. Helt cold liksom Och alla visste att han hade den här delen Ja men så. och sen dagen efter Så alla vet ja, att ja, han ja. har ju men, men sen dagen efter så, så såg den så här på hitta.se så här. Eh, nej! <laughs> Inte hitta.se Hitta appen Alltså hitta min Iphone Att den var på hans hemadress såhär Den låg där och chillade oh, När han var i skolan <laughs> så, så jävla såhär fakt Men ja Alltså jag, jag tycker ju faktiskt synd om folk som har det. Alltså jag kommer, om du snor någonting för mig mannen Jag kommer fucking dänga dig Men jag förstår ändå att det kan vara tufft för de som har det här Jag tror också att det kanske är någonting som du kan bygga upp Det här säger jag bara, jag killgissar nu va. Men att du liksom... Ja Ni som är kleptomaner eller någon som vet om någonting om kleptomaner Skriv gärna en kommentar så här, lite mer info för det hade varit jävligt kul att lära sig Men jag vill bara, inte ha info, legit, legit bara sluta! Hur hårt grepp har eh, den diagnosen om dig liksom? Eller kan du bara aj nej. Här, handen försöker ta grejen och du bara Nej! Ah! Vi hjälper ingen. <laughs> Nej, för att inte hjälpte en enda jävel. Okej, okay, nu ska vi hjälpa dem. Jag kommer direkt i sängen, vad fan ska jag göra? för fan vad äckligt. Kommer du direkt när du går och lägger dig så har du fan stora och grova problem. Alltså han måste ju vara jättekåt. Alltså du måste vara jävligt kåt ja. Han måste vara fruktansvärt kåt. Jag tycker nästan att du kastrerar dig själv alltså. Du har ju ett kåtproblem. Kastration? Är det en yeah. grej? Nej. Perversionism? <hör> Okej, okay, här har vi... Till din video med Keku. Jaha, oj shit <laughs> Det blir alltid så stelt när vi liksom läser om lite skojigt och så är det ett jättehemskt problem oh. Ni får jättegärna skriva hemska problem om ni verkligen vill att vi ska skoja om det Men då måste ni skriva att ni får skoja om det här för vi kommer ju inte göra det om det är någonting så grovt liksom. vi, vi har ju liksom lite gränser, vi kanske är sjuka i huvudet Men en gräns har vi Jag kanske gör det Jag är bryggen, Talk to. to Nej, talk to jag kan hawk inte sluta to. lyssna, det är så bra podcast, få utklänning av läraren hela tiden för jag bara vill lyssna på talk Toa och har behövt slå ihjäl folk för att lyssna på TalkToa För att få lyssna på taktoa. Haley Welsh största fan All you gotta do is HawkToa <laughs> Vad är det för jävla pewdiepie Nej, Det är The Meat Canyon Vem är det? Gå in och kolla på youtube, nu Jaha, det är den här äckliga Ah! Är det här, är det Haley Welsh? Nej det är, en, det, det är han som skrev till oss, han som är beroende Ja, ja det där är när han inte får lyssna på talk Ja. Talk-Tove, om det här Jag blev påkommen när jag spelade skinnbanjo i skoltoan av syslöjdsläraren och nu hotar är det hon det <laughs> Orunka och nu hotar hon med att stänga av mig från skolan och berätta för min mamma och pappa Jag ja, kunde inte då? hjälpa det Behövde utreda mina behov Vadå? Är du runka? Ja! <laughs> ja, det är runka Jag kunde inte hjälpa det, behövde utreda mina behov Vad behövde jag göra, borde jag göra för att få syslöjdslärarna att inte, inte berätta? Vet inte vad jag ska säga till henne när är lovet är slut Däng henne! Däng Denger, syslöjdsläraren! Nej, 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 nej Däng din mamma och pappa då kan inte syslöjdsläraren säga till dem för att de ligger nuckade kom i koma Exakt! Fan jag... Du, du var lite, lite längre fram där i tankesättet än mig där, fan Jag har gjort det här innan Fan Du har gjort alla problem så här som, som någon har Du har så här, experience av varenda problem så skinnbanjo och dänga föräldrarna och allting Ja, grejen är det, Nu blir du tagen, Fettsynt, sånt som händer Men ifall du har ett sånt grovt problem att du i skolan behöver gå till skoltoan och runka och, du, och du, du kan inte stoppa dig själv som legit. Det är det riktiga problemet Med, med Spider man referens alltså han har en green goblin i hjärnan som bara oh, får honom ju... att gå och fucking runka och Ja skunkir. men det är såhär, varenda liten spegelyta såhär, om man kollar liksom i, ja, nere det... i en damm, då kommer han säga här... Gå och runka! Då ser han sin kuk där och bara, Gå runka! Gå och ta mig Runk-goblin Var det kul? Okej, okay, här har vi någon. Eh, har ni bra tips på hur jag kan släppa in en kille utan att bli rädd över att bli sårad? NEJ! Har vi inte hjälp med det? Nej! Jag tänkte, vi hade faktiskt hjälp men en sa nej så jag, jag, jag Ja, men det okay, går okay. ju inte! Alltså, vi, vi lämnar, vi lämnar hur, det! Jag men hur ska hon dig. veta? Det går inte! Man får bara brösta skiten och blir man sårad, perfekt! Då har du lärt dig något Och så vet du hur du ska göra nästa Aha. gång för att hantera det! Facts Hur gör man när en person man känt under flera års tid aldrig släpper taget? Det var nu ett bra tag sedan som hon och jag var tillsammans Vi snackar liksom början av högstadiet, så den här killen är typ 20 då eller? Jag vet inte den Nej men jag jätte... bara Jättebra ifall han gav oss inf infon liksom ifall det gått ett år eller 15. Ja, men det har gått många år i alla fall. Problemet är att jag bryr mig väldigt mycket om henne fortfarande. Så För mig hade det ett alternativ kunnat vara ett alternativ att bara vara vänner men hon åt Andra sidan verkar inte vara lika öppen för det Frågan är hur jag ska göra, för att hur jag än gör så fortsätter hon svansa efter mig Du har varit tillsammans med henne förut och du kan ju omöjlig, omöjligen vara så besatt av vänskapen att du behåller henne i det här scenariot Alltså det är ju något mer Jag tänker så här. det är en sacrifice du får göra Du, du får bara skita i att vara vän med henne, sorry alltså. Och ifall det är ett problem, då är du ju kär Ja Alltså i sådana här situationer, man vill vara vän men du får ändå se det som att såhär, det går inte att vara vän. Det är omöjligt, det är ett, en omöjlighet Om du vill bli tillsammans med henne igen, kör Eller nej Vill du bli tillsammans med henne, så då är det en sak Men vill du vara vän med henne och hon vill bli tillsammans med dig Nej Min bästa vän lägger jävligt... Eller vill du lösa den här? Nej Okej, okay. eh, min bästa vän är jävligt osköna kommentarer om mig och mitt utseende ganska ofta Hon blev en väldigt sur på mig, jag var i anledningen som att när jag var utelåst från vår lägenhet och när hon kom och öppnade så var hon sur på mig För att jag hade stått och knackat i 10 minuter fast det var hon som hade suttit och bara ignorerat mig I ett av, av gymnasiet var det enklare att hantera men nu i tvåan har det bara blivit värre eftersom att vi har flyttat ihop ofrivilligt Vad ska jag göra? Ofrivilligt? Oh, Däng henne Däng jag tror det, det det här är en dängsituation va? Ja men däng inte henne däng hyresvärden för då kan du sätta dit henne och då åker hon in och så får du lägenheten för dig själv med gratis hyra Jag fucking vann! Nästa problem Tja Goofies! Eh, vi har en podcast som heter Goofies, så uh, in och lyssna på den ifall ni vill höra mer från oss I staden vi bor finns en stor gård med ett stort hus och massor med andra byggnader Killen Som, som ägde all gården alla städer någonsin Ja eh. <laughs> Killen som ägde gården var en framgångsrik tagare tills han blev misstänkt för ekobrott för ungefär ett år sedan Efter han blev misstänkt så försvann han från staden Vad är ekobrott? Ekonomi, alltså skattebrott typ. Efter han blev misstänkt så försvann han från staden, troligen flytt utomlands då det spekuleras om en bil. Han lämnade allt han ägde och huset samt hela gården så orörd sedan han lämnade. Jag och grabbarna spekulerat om att om han är rik, då hade det då kan det finnas extremt värdefulla saker i huset Eftersom Kronofogden eller någon typ av myndighet inte har varit där ännu så ställer vi oss frågan för ett tag sedan Jag vet fan vad de tänker här Hur lätt skulle det inte vara om vi bara gick in i huset? Lånade lite dyra prylar på obestämd tid som man aldrig tog med sig? Ett problem är hela området är fyllt med kameror Securitas klistermärken samt larm på huset Är det värt ändå att gå in i huset och se vad som finns? Fatta sjuk dadlorsen Räknas det som in jag antar att han menar räknas det som inbrott? Jag antar Okej. att han menar det också. Ja. Det räknas som, som inbrott. Mycket, det räknas som inbrott för att det är inbrott, din dumma Exakt. jävel. Och vi kommer ju såklart inte uppmana er att göra, begå ett brott. Jo, här. för han är så jävla säker på det här. Jag fucking utmanar han att göra det här. Fucking pussy ass bitch om du inte går att göra. Ja. Nej, jag försökte göra så chicken-sound. Klipp bort det, Sebastian. Det här är fan för jävligt. Fattar vilken sjuk dadlor och berätta sen jag rånade en kille <laughs> jag, jag var kriminell när jag var liten <laughs> Men kronofugden skulle ändå dit och ta grejerna, Du kan ju lika jag gör! Alltså grejen är att Kronofogden kommer ju ta dem och sen kommer väl de sälja vidare dem billigt Är det inte så att det är en sån när de tar stöldgods, eller inte stöldgods, mm. eh, ja men så här gods som inte är lagligt liksom Så säljer de väl det ganska billigt De säljer ja. hans grejer så att han kan betala sina Skulder som man får liksom Alltså jag, jag tänker så här. jag förstår dadlord-grejen för man alltså det, alltså, så här. Jag. jag kan säga så här att jag hade känt en, en liknande känsla, jag hade bara såhär hmm Fast sen så hade det ändå gått över för jag tänker så här att Den här killen är inte i stan nu men han kanske kommer tillbaks Du vill inte hamna i fängelse Du vill inte hamna i hans fall För om du rånar hans hus så kommer du hamna i hans fall och det är liksom Du kan så här... inte, du kan inte gå och sno någons grejer Nej jag vet! Men jag kan ändå förstå att man hade känt en, en, liksom en liten tanke som flyger förbi, säger, ja oh, shit. En kriminell har lämnat alla sina grejer bakom sig. Men man hade inte gjort det för att det finns alldeles för mycket negativt med det och för att det är fucking fel. Men gör det! Och filma och skicka till mig. Jag vill se när det händer. Min pojkvän föredrar att gamea hela tiden än att prata med mig, vad gör jag? Är det kladd tjej? Ja, kladdtjej. Det här, det här låter som ett väldigt special Ring upp kladd nu och så får han stå sig till svars. Alltså jag förstår verkligen henne. För han svarar ju för fan inte ens mig. <laughs> Välkommen till Telenor Han skrev jag spelar. Skriv. Bra. Tjena tjena! Var är du Keku by the way? Tjena tjena anonym tack! Det roligaste är att bara läsa någons namn och sen säga, han säger så här. Tjena tjena, jag vill vara anonym Så Det är så bra meme, men nu gjorde jag inte det Jag har två par kompisar, två par kompisar så det är fyra kompisar då, okej okay. så att bli jag fattar att du menar två men du skrev fel Satt bredvid varandra på en spansk lektion. och en av mina kompisar, A skulle göra provet som hon missade, alltså kompisen heter A då Bara vi, vår lärare är typ dement eller något liknande så hon flyttade på A och satte henne på andra sidan av mig A hade It pluggat på min andra kompis M Hjälpte A lite med svaren Vår lärare kom ut på, kom ut på oss före t slutet Hon bad oss att stanna kvar efter lektionens slut, vilket vi gjorde och hon började snacka om hur fel det är att fuska i så vidare Men A, som har en väldigt sträng pappa, kunde ju inte få hemringning Så jag började storljuga Jag ljuger för våra lärare rakt upp i ansiktet och då började vår lärare be om ursäkt för att ha anklagat oss Nu har jag jättedåligt samvete, tänk om hon pratar med en annan lärare då. Äh, är vi tre körda? Allt det här sägs på engelska för hon kan inte svenska. Gjorde jag rätt som skyddade min kompis eller gjorde jag fel som jag är rakt upp i ansiktet? Frågetecken, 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 utropstecken, frågetecken, utropstecken. Så du för långt medlande med dålig svenska? Ni är bäst. Jag, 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 jag bryr mig faktiskt inte. Alltså helt ärligt, det här kommer inte påverka dig någonting. Nej. I ditt liv. Vad den gör i det här problemet kommer inte påverka ett skit. Men den så. påverkade mig med väldigt mycket psykisk misshandel. Så skriv aldrig till oss igen. När jag pratar länge så blir det väldigt torrt i min, i min mun och då låter det typ som att jag smaskar. Är det här ett problem eller, alltså, så här, som vi ska lösa? Nej, det kom från mig. Ja, men ska vi lösa det eller? Nej. Jag kan komma och lösa det. Klipp bort det där Sebastian. Klipp inte bort det där Sebastian. Jo. <laughs> Gör det! Gör det! Gör det! Gör det! Vill du göra något skojsigt outro då? Som blir liksom... Nej! Men så, det var helt enkelt allt för våran problemlösning idag. Vill ni att vi ska problemlösa lite mer i framtiden så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Och skriv era problem i kommentarerna också, det skulle ni kunna göra. Men som sagt, vi har en podcast som vi släpper varje vecka, varje fredag. Och det har vi gjort nu i snart två år. Så det finns väldigt mycket avsnitt för er att lyssna på ifall ni är sugna. Podcasten heter alltså Goofys podcast och Goofies med ett utropstecken. Det finns där poddar finns och vi har också en Patreon för er som vill lyssna extra mycket på Patreon.com slash Goofies. Om ni vill eh, likea den här videon så får ni jättegärna göra det och så, och så vidare och så vidare. Hej hej, det var eh, allt. Så var in på KQ och säg hej då. Hej då. Vi kommer inte skratta som Anis gör och så bara